Även om de här bilderna tillhör en svunnen del av historien kan vi ändå lära oss många bra läxor av de här misstagen hämtade från 90-talets gryning. Till att börja med bör du inte använda ditt fälgkors som ratt utan till att skruva åt däcken. Om du har lastat fraktar bör du se till att lasten sitter fast ordentligt, att inte lasta för högt eller för tungt. Brädor på tvären får inte din bil att se ut som en cool flygplanshybrid. Det får däremot ekipaget att se lite dumt ut. Och framförallt, om lasten inte ska ryka naturligt men ändå gör det, då brinner den. Ring brandkåren.